vi måste lista ut vad den där björnen har i kikaren. Den där sprickan i väggen kan vara en bra ingång. Men det är bäst du tar det lugnt tills du vet vad som är på gång. Det är uppfattat. Ingen nytt från Carmelita, Bentley? Oroa dig inte, Sly. Vi får nog höra från henne snart. Jag vet. Och när jag strulade till så gjorde chefen en rock av honom till den där Le Paradox. Ja, den där Le Paradox är en ful typ. Senast han var här så drog han ut någons betar bara för skojs skull. Usch, tänk att försöka snacka med tjejer utan betar. Akta dig, Sly, och låt inte vakterna märka dig. Det är uppfattat. Jag är glad att jag inte är den där stackaren. Men han ser så märkligt bekant ut. Vänta! Felande länkar! Det är en förhistorisk tvättbjörn! Undrar om det kan vara... Min förfader? Det är mycket möjligt. Vi hjälper honom. Sly, jag har en idé. Ta det där sabeltandade tigerskinnet. Men låt inte vakterna se dig. Ja visst, Bentley. Ett tigerskinn på gång. Kolla vem som är på festen. Varför är jag inte alls förvånad? Den där grottmansklubban. Ser inte den ut lite som en... käpp? Sly, du måste skynda dig. Du borde nog använda fallskärmen här, Sly. Den här killens målningar får mig inte att gilla honom mer. Strunt i konsten. Ser du nyckeln? Jag tror det går till dörren där. Ja, dags för äkta konst. Ficktjuvandets ädla konst. Van Gogh har inget jämförelse med mig. Kom igen, håll den där pjäsen stilla! Åh, Gris, du målar så fett! Det är så jäkla hett! Du har nyckeln! Ta tigerskinnet nu, Sly! Toppen, Sly! Ta tigerskinnet nu! Inte riktigt min färg, men det får duga. Så där ja, Sly. Sätt fart nu! Toppen, Sly! Det där sabeltandade tigerskinnet är precis vad vi behöver. Om jag kan min biomekanik, och det kan jag,
så tror jag att du får extra kraft av den där, så att du kan göra fantastiska hopp. Korsa hålet där med hopp. Tryck och håll in R2-knappen för att välja mål. Tryck sen på X-knappen för att hoppa till målet. Käppen nu! Gris leker inte! Jag hade hela dagen på mig! Så där ska det se ut! Här är osten! Nu vill jag snacka med en chef om mina varor, om det är okej! Det är vakterna på piedestalerna som håller honom fången, Sly. Slå ut dem och han blir fri! Det är inte så svårt. Var försiktig, Sly. Om du åker fast får du aldrig ut honom. Det här är ett perfekt tillfälle för ditt cyklonutfall. Jag ser likheten, men du säger det så. Du, vad säger du? Ska vi dra härifrån? Nej, vi har aldrig träffats. Men en pålitlig källa säger att vi är avlägset släkt. Jag vet inte vad jag ska säga, men det är verkligen häftigt att träffa dig. Vad heter du? Jag heter Sly. Sly Cooper. Och du? Okej. Okay. Får jag kalla dig Bob? Han har rätt, Sly. Ni borde dra därifrån innan fler vakter dyker upp. Kom igen, följ mig. Okej, vi får väl göra det på ditt sätt. Vi fick med oss Bob till vårt gömställe. Och alla tyckte genast om honom. Själv intresserade han sig mycket för våra prylar. Medan han undersökte dem informerade Bentley oss om den som fångat honom. Skurken hette Grizz. Och hade gjort sig berömd inom konstvärlden. En gång i tiden var han en vanlig gatulegist, men han hade plockats upp ur rännstenen av en popkonstnär som gjort honom känd. Grizz primitiva konst höjdes till skyarna som en helt ny konstform vid namn paleograffiti. Och under en tid var han en riktig kändis. Men hans stjärna dalade efter ett tag, då folk insåg att hans konst helt enkelt var dålig.
full av bitterhet, återvände han till brottets bana och blev snart den främsta konsttjuven bland Interpols efterlysta. Han hade länge jagats av Carmelita och nu förstod vi varför han hade lyckats undvika henne så länge. När vi väl lyckats få bort Bob från Bentleys verktyg berättade han hur Grizz dök upp och började ta alla flygödlägg i området. Vilket gjorde det omöjligt för Bob att skaffa mat till stammen och vara den mästerliga äggtjuv han brukar vara. Det gjorde honom bedrövad. Och fick honom ur form. Så Grizz kunde fånga honom och sno det verktyg han uppfunnit för att stjäla ägg. Så det verkade som att den allra första Cooper-käppen också hade stulits. Bra då. Vi må ha räddat Bob från arenan. Men vi var fortfarande tvungna att ta reda på vad Grizz utförde för typ av jobb för Le Paradox. Och varför de ville stjäla alla äggen. Vi behövde också Bobs hjälp för att hitta resten av tidsmaskinsdelarna. Och det innebar att vi blev tvungna att få honom i form för klättringen. Fort.